Är det värst? Den där sidan är värst. Den här kåken? Ja. Ja. Det är där vattnet tryckte uppifrån. Så kåken är också. Så var det kronen. Hur många villor är det som är drabbade? Ja, det är nog ett tiotal som vi vet nu. Ja. Det har jag tänkt på. Och, är ni på plats på varje, i varje hus? Ja, vi försöker. Då? Alltså, vi har inte begränsat. Vi har inte mycket pumpar som helst heller. Va? Ja. Men vi kör med det vi har. Och några är riktigt illa av fastigheterna. Men, vi gör så gott vi kan. Men det är ju tekniska som sköter den biten kring vattnet i varje fall. Och vi försöker rädda den som räddas kan av de förvillor som blir förstörda.